En till pirat. All right, let's go to... Oh, märkligt. Nej, jag claimade drop, men det blev ändå som hände. Vänta, så jag får en brow skin. Så när det kommer in i shoppen. Vad fan? Men den där är ju upp och ner. Den måste ju vara upp och ner. Har jag fått ett hammarskin, tror jag? Nej, inte än. Där står hammarna. Nej, inget hammarskin än. Det är ett träd. Bara att en massa lootboxes, eller ja, strongboxes är här omkring. Om den där, den tar vi. Yeah.
Så är det en boss, är det? Nej, jag tror jag var för långsam för det där. Jag kikade där inne. Vad har vi då kvar? Måste vi bara vara en kvar eller så? Nej, det är inte ens halvvägs. Jag var den där Soaked Warhammer. Nej, den är knappt bättre. En damage mer tydligen. Okej, bara en till då. Har vi tittat här inne? Och här inne. Där är det, tror jag. Så, vi klarar det där. Så vi upp dit, men även där. Vet du, vi dog. Det spelar ingen roll hur vi gör, du måste fortfarande springa en jäkla massa. Jo, nu vet jag vad det var. Jag råkade trycka fel när jag claimade droppet.
claima är då. Med sköten och gauntleten. Så det där. Okej, det ser inte så jävla tokigt ut, men det ser inte helt fel ut. Okej, det ser lite konstigt ut. Ser vi om vi gör så här. Jag borde kunna använda dem här hur många gånger jag vill. Annars vore det riktigt jävla dåligt. Vi lägger till den på den. Sen tar vi den här skölden som vi har haft sedan första början. Jag vill skaffa en ny. Och så tar vi den här enorma skölden som är nästan löjligt stor. Så. Det där ser bra ut. Det här gillar jag. Det är som jag springer runt med en vägg på ryggen. Kan vi färga den också? Nej. Funkar det? Vi har ju... Eller har jag... Inte där. Vi har en grön färg. Vad är det där då? Oh. Det vill vi ha. Vi låter det där vara. Men vänta, vi kommer behöva det här med. Vi behöver ha 5. Jag vet inte om vi behöver ha 3. Om det är 2 för 1 eller om det är 3 för 1 eller hur det är. Jag lika väl bara skaffa 200 sten. Det kommer ju ta så lång tid.
Är det 20 mining? Jag önskar att det stod hur mycket vi behöver ha. Jag ska skada hårt. Jo, vi tar det här till nya höjder nu. Det här vi dog tidigare. Nu är vi här för hämnd. Hur ska vi rädda Duck You? Sådär. Jag vill fortfarande hitta mer kistor.
Jo, vi måste fixa det med. Jag vet bara inte vart exakt. Hotspot vore ju fint, men... Jag tror vi kommer få springa lite före. Om bisarna då. Alltså där. Vi har ett hotspot. Och kompassen har vi ett trestjärnigt här. Kanske kan fixa det på en gång då. Har något bete för det, tror jag. 20 stycken sådana där. Ja, men det blir fint. Jag ser inget hotspot här. Borta på kartan. Det är inte det. Vi provar bara kasta i lite och se vad som händer. Se om vi måste trigga eller något. Det är ingen large salmon i alla fall. Där vi en. En stor jäkel också. Bara lägga ner den i fickan, det var lugnt. Inga problem. Men inget hotspot. Okej, men då vet vi hur vi kan få det här. Jo. Ska se, vi drar väl på en... Det där måste vara en bugg. Jaha, okej. Okay. Nu verkar det funka. Så. It's a larger booster chance of catching better fish in fresh water. Men ikonen är fel. Nu stämmer det igen. Ja, vi kör. Det är nu så jävla mörkt. Ser ut att vara en till jävel, tror jag. Jo, visst fan är det. Men det är ingen stor. Shallow, men... Borde, kanske finns något djupare här någonstans. Vad konstigt. Nej, av någon anledning när man släpper så fortsätter den att hova in.
Det ska ni inte göra. Jag vet inte riktigt vad den håller på med. Det var säkert en stor jävel också bara för det där. Men det här, den verkar vara väldigt lätt att dra in. En small salmon. Men vad fan? Jag ska kika här. Hoppa ur det här. Man blir inte djupare än så här. Det spelar ingen riktigt roll vad vi kastar ut heller. Men vi har fått en, så då ska vi fan kunna få två till. Men jag måste byta den här skölden, jag ser ju ingenting. Skölden är ju helt enorm. Bara den där. Okej, det där är lite bättre. Sen bete. Sen equip. Men jo, något är när man släpper taget och fortsätter den att dra in. Det vill man inte. Få i linan av. Det ser ut att vara en liten där. Nej, det där är en tadpole. Vad är det för någonting då? Är det nog... Jag vet inte riktigt vad det där är, men... En grodyngel. Det vill vi inte heller ha. Jo, det är väl ganska skillat. Det ser också ut att vara en liten. Small bass. Medium pike. Det här betet hjälper ju oss inte någonting.
Ett svärd. Drar upp massa skrot. Det vinner vi ingenting på. Vi kanske kan bryta ner det. Det är väldigt mycket små. Det är en small pike. Jag får bara en eller två gånger till, så annars får vi fan ta bort betet. Det blir högre risk då. Percent more faction reputation. Okej. Okay. Inte. Fan också. Han inte på den. Inte det var något stort heller. Jag vill bara ta bort det där då. Kista. En skattkista fick vi.
Den la vi ner i fickan. Ska vi se om... vart är den då? Där, rewards. A sunken treasure chest. This can be opened to reveal what riches it may contain. Fick lite pengar. Flawed diamond. Silver, flawed sapphire and amethyst. Ja, 42 guld i alla fall, eller 42 coins. Jo, precis. Även en diamant och en safir. Det kan vi sälja för några miljoner på AH. Ja, en catfish. Så, lite speciell varn, men det är fortfarande ingen large salmon. Man bara ger oss en stor jävla lax, bara två stycken.